Det här är Johan Ahlberg på fastbikes.se som rapporterar direkt ifrån Island och vulkanutbrottet. Bakom mig här nu så har vi Eija Fjallajökull eller något, hur det nu uttalas. Jag håller just nu på att ta mig upp för den här branten upp mot glaciären. Det här ska tydligen vara ett avstängt område, eller restricted area som det heter. Som ni ser så är marken alldeles ask svart och grå. Och ja, jag ska fortsätta min... Som ni kan se så är i princip allt täckt med aska här. Vulkanen som håller på att braka loss här ovanför oss. Vi fortsätter färden och ja, vi hoppas på att vi ska kunna ta oss ännu längre här. Häng med! För ändamålet. Och hojen är ju visserligen lite tung för det här. Och ja, vi får se vad som väntar mig. Det ser onekligen inte ut att vara helt optimalt förhållande för det här, men vi kämpar vidare. Jag vet faktiskt inte hur bra det här syns, men nej tack. Jag kan säga att i botten här så kanske det syns lite svart ifrån vattnet som jag just hämtade ifrån forsen. Och alla ni som vet, som har varit i fjällen, det sägs alltid att ja, man kan dricka allt vatten. Ja, vi provar. Vad helt okej.